Ser ni? Det snöar och blåser ute lite. Jag går in till det här lite mer varmare rummet. Nämligen vårt pannrum. Det kanske är dags att tända en brasa så att vi får varmt och gott inomhus. När jag ändå gör det så kanske jag ska passa på att berätta lite mer om den här manicken. Som du kanske har gissat så är det biobränsle vi kör för att värma husen här i Sundhult. Jag säger husen för det finns två hushåll som vi värmer ifrån den här vedpannan som vi har i vår ekonomibyggnad. Och sen så går det då en kulvert upp till två hus som värms upp av denna. Och så har vi då ved från egen skog som vi har kört in. Och jag har tagit lite gamla delar från stallet, det gamla grisstallet, och satt här. Man ser de här metallubalkarna. Först är det två ubalkar mot varandra, sen är det en ubalk som går upp till taket där. Och där uppe så sitter det en pellehylleskena, eller sån hyllkonsolskena som jag satt i taket, som passade precis in i den här ubalken. Så att den stödjer där så att vi kan ta in ved. Att jag har gjort den här konstruktionen här uppe, det beror på att vi vill kunna ta väck de här. För vi har möjlighet att köra storsäckar, och då kan vi köra in storsäckar så kan vi tömma allting här så det blir ett stort utrymme. Så går det snabbt att plocka väck de här stöden. Men annars så lavar vi in veden här så att den får torka. Det är faktiskt så att vi till och med har en luftavfuktare här som gör att vi kan få väck lite extra fukt. Vedpannan satte vi in hösten 2015. Vi renoverade hela pannrummet då. Här är meniritskivor bakom väggarna. Och sen så har vi satt på extra gips på väggarna för brandskyddet. Och dessutom så kompletterade vi i taket med extra gipsskivor. Så att det, i alla fall överallt så är det dubbla gipsskivor om det inte är minerit bakom. Och så målade vi och gjorde lite snyggt. Så här har vi en grön vägg som är samma gröna nyans som pannan, så vi tyckte att det skulle vara, varför ska inte ett pannrum kunna vara lite snyggt också? Och vi kan väl öppna och titta lite hur det ser ut inuti den också. Låter det lite här när man öppnar, men för det beror på att det är en fläkt som går igång på andra sidan. Vi skulle kunna ta och titta här, vi har en bild här nere. Pannan som vi har här i Sundhult, det är en Hertz Firestar 40-40, står för att det är en 40 kW panna, och det sitter en lambda-sensor här bak på pannan där rökgaserna går ut. Så att den har tillägget Hertz Firestar 40 lambda. Om vi tittar på själva pannan, så när vi öppnar så ser man tre luckor. En lucka för att fylla på magasinet, en tändlucka, och man kan aska ur själva eldstaden där, och sen så är den stora askluckan för den askan som går ner i kanalen här nere. När man tänder pannan och så, att när man öppnar och fyller på, så ryker det ju ganska mycket. Och då finns det en kanal som ligger här på överkanten, så att när det börjar ryka ifrån veden som man har här, så att det inte ska komma in i pannrummet, så finns det en liten kanal här uppe som suger ut röken så att inte det kommer in någon rök i huset, så att säga, i pannrummet. Man eldar nerifrån, här är keramik här nere, och så brinner det nere, och så i mitten så finns det ett litet hål där elden går ner till två stycken virvelkammare. Och virvelkammarna sitter då jämte varandra, och så blir det en virvel som gör att det blir nästintill total förbränning av veden. Och så är det då keramik hela den här klossen som gör att det håller värmen väldigt bra. Och så går det ner, släpper ifrån sig den sista askan innan det går upp genom tuberna här. Tuberna ska vara självrengörande, men det fungerar inte superbra, så att man får ta ut tuberna emellanåt och sota igenom dem här. Runt tuberna så finns då ett vattenmagasin som är på 107 liter. Som är det vattnet som man värmer för att få radiatorvärme, elementvärme i husen då. Och
det vi hör som surrar, det är ju den fläkten som suger luft genom pannan så att man får ett flöde från sidorna uppe, ner, genom virvelkammaren, upp genom tuberna, alltså ut till skorstenen igen. Så här bak så sitter den fläkten som suger ut rökgaserna till rökgaskanalerna som går in i skorstenen. För att det ska vara jämnt tryck så sitter här en motvikt. Så när det blåser och så rör sig den här luckan som gör att flödet genom pannan hela tiden hålls konstant. Så den är justerad med en motvikt här och så när det blåser ute, det blir olika sug på olika sätt, så kommer den här att utjämna trycket i pannan. På pannan så finns det en liten manöverpanel med ett antal olika temperaturer angivna. Så står det driftläge och sådant. Här har jag gjort en schematisk bild på hur sensorerna ser ut och så, och lite felmeddelande och grejer som gör det lättare. Här är då alltså temperatur i pannan, återmatningstemperatur från radiatorn. Vi har en temperatur eller två temperaturer i ackumulatortanken, toppvärde och i botten på ackumulatortanken. Och så har vi själva rökgastemperaturen som vi har där då. Och så står det vilket driftläge och så det har. Vi kan ju öppna och titta i pannan också. Tittar in i pannan så ser vi där nere i botten det här hålet som är i keramiken som går ner till virvelkammarna. Så att det är där nere det brinner när veden eldas. Och här på sidorna så ser man då det som plåtdelar här. Där luften går bakom uppifrån och så är det hål på olika ställen här som släpper ut. Och så längst ner så är det som en kanal här nere längst ner också. Och här uppe så är det då ett hela vägen som suger när man öppnar luckan och det brinner. Så suger den in röken så röken kommer liksom aldrig ut i pannrummet utan det sugs in i den här delen här då. Det är väl inte så mycket mer att se här så vi kan... Ja, just det. Det är ju här man fyller på veden då. Det är det utrymmet som är 170 liter. Då kan vi stänga den så. Och så är det här nere som man fyller eller kan tända pannan sedan. Nu är det lite aska och skräp efter att vi har eldat där igår. Och längst ner här så är det de här virvelkammarna och keramiken då. Man ser att det är rostar här och keramik som håller värmen. Och så är det två virvelkammare där det sker förbränning. Och så längst ner här så sugs rökgaserna in och in ut i tuberna sedan. Och så är det keramik här på själva luckan och så också. Så att det ska vara riktigt, hålla värmen riktigt bra. Och länge. Går vi då runt pannan så kommer vi ju hit bak och då ser man att här är en liten anvisning och det är för att här kan man då öppna den här delen för att plocka upp de här spiralerna i tuberna som man får sota ibland. Och vi hade lite tur för avståndet ifrån härifrån upp dit till taket det är precis att man får ut tuberna så att det är någonting att tänka på om man har en sån här panna och sen så går de då ner här i baksidan av pannan. Och så kommer vattnet när det är varmt så kommer det upp i det röret där. Går upp och sen så går det vidare till ackumulatortanken och elementen då. Och där noterade ni att det var någonting på vägen. Det där är en tryckventil som gör att om trycket i systemet i elementvattnet skulle bli för högt så kan det släppa ut vattnet. Här då. Det finns ett antal olika säkerhetssystem för att hantera just det där att om det skulle bli för högt tryck om liksom pannan kokar eller så. Dels så är det då den här tryckventilen men först tar man ner effekten i pannan med den här rökgasfläkten för att sänka temperaturen. Skulle inte det hjälpa och det blir ett högt tryck så öppnar den här ventilen då och släpper ut vattnet. Och skulle fortfarande pannan vara för varm så sitter här också en syrventil, en mekanisk syrventil här som hämtar
kallvatten direkt och spolar igenom med kallvatten in i pannan. Så att det är bara en mekanisk öppning där, så att så länge det finns vattentryck så fyller den på med kallt vatten för att kyla systemet. Här bakom så kommer ju då varmvattnet utifrån pannan, går upp här och sen så går den vidare till en ackumulatortank som finns på andra sidan väggen här. Här inne i anslutningen, jag öppnade det där för att jag trodde vi skulle kunna se på ett bra sätt, men det var inte så lätt som jag trodde. Och sen går det då till elementen, det ser man i det röret och det röret upp till husen och sen tillbaka till pannan i det här röret. Men för att pannan ska kunna komma upp i arbetstemperatur så har man en laddkrets. Och den här laddkretsen den fick vi faktiskt bygga själva, eller vi gjorde hela installationen här själva. De som sålde pannan hade nog mycket att göra. Vi hade ställt mycket nyfikna frågor, gissar jag. Så vi fick låna pressverktyg, fick instruktioner på hur det fungerade. Och sedan så byggde vi ihop systemet här själva. Och den här laddkretsen, den bygger alltså på att när vattnet kommer från pannan här uppe så går det ner till en shunt här och pumpas tillbaka till pannan. Och det gör man för att man cirkulerar vattnet i pannan så att hela vattenmängden, de 107 literna, ska bli i arbetstemperatur då 80 grader. Och när den har blivit det, då ändrar den där shuntventilen sig och börjar skicka in vatten till ackumulatortanken. Och då spolar man in det i toppen och så hämtar man kallt vatten i botten här och så fyller man på pannan med lite svalare vatten. Och så ligger det och reglerar hela tiden. Det finns en temperatursensor som sitter och känner av återledningstemperatur och så har man temperaturen inne i pannan så den ligger och reglerar så att det blir optimal arbetstemperatur hela tiden. Sen ser ni ju att det finns en liten extra rör här. Och det skulle vara om det blir strömavbrott och så. Så finns det i den här så finns det en liten flärp kan man säga som kan röra sig. Som då när den här pumpen fungerar vanligt så trycker den ner den flärpen så att vattnet går så här. Skulle pumpen sluta gå då kan den öppna sig av det trycket som det vattnet får där och går till pannan. Så det är alltså också ett säkerhetssystem ifall elen skulle gå. Här ser man också ett rör som går ner till en tryckmätare, en manometer. Och det är ju det att här är ett system med tryckt, ett slutet system. Vi hade ett öppet system från början. I den gamla pannan så betyder att man hade ett expansionskärl där vattnet kunde skvalpa ut. Vilket också gjorde att det kom mycket syre in i elementkretsarna. Och det är inte så bra att få in syre för det, då rostar rören och så. Här är två tankar på 300 liter styck som vi behöver för att då kunna hantera den expansionen. Som när vatten blir varmt så expanderar det ju. Och i de här finns en gummiblåsa i den som man förtrycker. Man blåser upp det med en kompressor som ligger och håller mottryck. Så när vattnet expanderar i de här tankarna eller i systemet så trycker den ihop den här luftbälgen som är längst upp. Och sen när vattnet blir svalare och krymper ihop lite, ja, då kan den här se till att behålla trycket i systemet hela tiden. Så vi har två tankar. Och det där dimensionerar man mot den ackumulatortank man har. Den ackumulatortanken som vi har på andra sidan väggen här. Som då är på 5000 liter så att man måste anpassa det på det sättet. Här är en ritning på ackumulatortanken. Och det jag försökte visa er det är den här delen här. Med de två anslutningar till pannan, de två anslutningar till radiatordelen, elementdelen. Och så i mitten så är det ett avluftningsrör. Och tittar man på hur det ser ut inne i tanken så de rören som är de övre här. De går uppåt inne i tanken så man släpper ut vattnet här uppe i toppen. Och de nedre de går ner till botten. Så att man tar vatten och släpper ut vatten ner i botten. Och så i mitten så har vi det här luftningsröret som går ända upp i toppen. Det du kan notera är också att det är en kupade delar.
Och om jag har förstått det rätt så är det en fördel att det är kupat, för att då får man inte vatten som står stilla ute i hörnen. Och vatten som står stilla ute i hörnen med mycket syre i gör att det kan rosta i de här, om man har skarpa hörn. Så att man får en mindre risk att det rostar sönder i skarvar och de här kanterna då. Och för vår del så ger det också jättebra funktion på det sättet att när det kommer in vatten här i det röret som går upp ända upp till toppen, så är det som en kupol. Så när vattnet strömmar ut där så är det nästan så att det går rakt ner i nästa rör som går in till elementen. Som gör att när vi tänder pannan och börjar elda och det börjar komma varmvatten, så får vi nästan direkt värme ut i radiatorkretsarna. Annars så skulle man ju kunna tänka sig att man behöver värma en del av tanken. För det är ju så att när man tar in varmvatten i den här ackumulatortanken så skiktar det sig. Det varma vattnet är i toppen och det kalla i botten. Om man liksom låter vatten stå stilla så stiger ju varmt vatten till toppen. Men här får vi den effekten att det kommer direkt. De här små cirklarna ni ser här är längst ner, så är det en avtappningsventil så att man kan tappa av hela tanken. Men de andra, det är dykrör. Och dykrör, det är rör som går in till mitten av tanken där man sätter temperatursensorer. Så själva pannan har en temperatursensor här uppe i toppen som mäter och en nere i botten som mäter. Men jag bad dem att få 3 stycken till så att man kan mäta på 3 lägen. Och vi har ett eget system, så vi har stoppat in egna temperatursensorer så vi kan övervaka skiktningen i själva tanken, hur den fungerar. Storleken på tanken kan man ju passa på att titta på också. Den är, har en diameter på 1,34 och en höjd på 3,76, vilket ger då 5000 liter vatten. Där uppe sitter en liten låda, ser ni, och det är där i den lådan så finns det en Raspberry Pi som jag har programmerat och lagt ut ett antal olika sensorer på pannsystemet så att jag kan få upp hur det fungerar just nu på en webbsida. Den webbsidan kommer ni också åt för den delen, measure.sundhult.se heter den, och då kan man se hur systemet jobbar just nu. Och det fungerar väldigt bra. Här ser man, det här är sjunt ventil som reglerar hur mycket varmvatten det går in i elementvärmen. Så vi har en termometer där, vi har en termometer som ligger där, och sen så har jag då satt extra termometer. De här termometerna stämmer väldigt bra överens med det systemet som jag har byggt där, så att man får en kontroll på det. Sen har vi returtemperaturen. Det där är så vatten som går ner via en kulvert upp till huset. Och sen så kommer det avsvalnade vattnet tillbaka där. Kan man se där, det är analoga mätare så vi kan se där. Och sen så kommer det svala vattnet eller mindre varma vattnet in här. Blandas i den där ventilen. Och så är det den här pumpen som pumpar iväg vattnet. Kanske noterar ni att det fanns några kranar här. Och de är tänkt till att kunna koppla in i ekonomibyggnaden. Att drar upp och så drar in till verkstad och laggård och så. Så vi har förberett för att kunna göra en sån koppling. Och sen så är det då kranar för att kunna koppla bort själva ackumulatortanken. Om man behöver göra jobb på olika delar av systemet. Och där ser ni den där avtappnings som man kan då, eller avluftningen som man har. Och sen så ser ni har de här 4 rören som går in i ackumulatortanken. Vi har blandad värme i ena huset, både golvvärme och radiatorvärme, elementvärme. Och i det andra huset så är det bara golvvärme. Men det gör att vi får tänka efter så att vi har rätt temperaturer ut. Man kan inte köra för hög temperatur in i golvslingorna, för då skadar man dem, den plasten eller det så som är i golvslingorna. När vi bytte system så berättade jag att vi satte in ett system som är slutet med tryck i. Och det resulterade i att när vi driftsatte systemet så efter ett litet tag så liksom, varför håller inte systemet trycket? I början så är det inte så konstigt för att man får fylla på vatten. När man har tömt ut hela systemet på vatten så tar det ett litet tag innan man får ut all luft och så. Så att det blir tryckförändringar som man får fylla på. Men det där fortsatte och fortsatte.
Och då visade det sig att när vi bytte från ett tryckliga system med öppet expansionskärl till de här slutna kärlen, så fick vi ett sånt tryck så att den kulveten som fanns, som bestod av järnrör, sprang läck. Och då fick vi jobbet att byta hela kulverten också där i samband när vi renoverade pannan. Men annars har det fungerat jättebra med pannan. Och börjar man att fundera på vad jag sa här i början, så 40 kilowatt är pannan på. Och det är rätt bra effekt på det sättet. Och då är det ju fantastiskt bra att ha ett energilager på 5000 liter. Så då kan vi köra pannan effektivt, använda veden på ett väldigt bra sätt och lagra energin termiskt i en ackumulatortank som vi kan använda senare. Vi funderade ett tag på, innan vi satte solceller här uppe, om vi kanske skulle skaffa solvärme, alltså vatten, för att värma ackumulatortanken. Men vi kom fram till det att den ger ju bäst på sommarhalvåret. Och då behöver vi inte så mycket radiatorvärme. Och har vi då värmt våra 5000 liter, det vi kan göra då med överskottet av den solenergin som vi tar vara på, som vi skördar, det är ju möjligtvis vattna gräsmatta med varmvatten, och det är inte så intressant. Så då bestämde vi oss för att uppe i husen ha elektriska varmvattenberedare. Det hade vi redan, men vi funderade på om vi skulle bygga om det. Och då funderar vi på om vi ska göra varmvattnet här nere. Då behöver vi cirkulera varmvatten i den här långa kulverten på över 50 meter så in till huset. För att man inte ska behöva vänta på att vattnet ska gå genom ledningarna de här 50 meterna innan man får varmvatten upp i huset. Så man vill ju ha någon typ av slavtank eller någonting där uppe. Och skulle vi då köra med solvärmt vatten här, eller ska vi köra på två egna anläggningar i de två husen där uppe? Ja, det blev komplicerat. Så valet blev istället att vi satte solceller på det här, på vår ekonomibyggnad, så att vi värmer vattnet med el i elberedare då. Och det känns som att det har varit en bra idé. Och den elen som vi får överskott när vi har värmt vårt vatten, det kan vi använda i hushållsel som hushållsel, eller sälja ut om vi har så mycket överskott, så kan vi tjäna lite pengar på den solenergi som vi skördar då. Men pannan har fungerat riktigt bra under de här, 6 år blir det ju. 6 år som vi har haft pannan, så har den fungerat väldigt bra. Möjligtvis är det där med att den skulle självrengöra tuberna som inte har fungerat helt 100%, men det är inte jättejobbigt att sota ut tuberna lite då och då. Lambda-sensor som kollar att det är rent, att det är så lite partiklar som möjligt, med dubbla virvelkammarna som förbränner ordentligt. Så vi är jättenöjda, och vi får ju tacka Göran som tipsade oss om den här pannan när det var dags att byta. Och vi fick ett helt nytt rum här. På vår blogg så kan ni följa hela, det finns en artikelserie som visar på hela bygget och andra delar. Det finns mer ritningar som visar hela systemet och så, hur det fungerar, om ni vill läsa i lugn och ro. Lägger i lite itenne i botten med dialektalt ord här från innersta Halland, var, om jag har förstått det rätt, jättebra ord, itenne. Lite ballastsnören som kommer från gårdagens utfodring av djuren. Lite förpackningsmaterial som har kommit till Sundhults, som vi använder som botten för när vi tänder eld. Lite rivningsvirke som lägger botten också för att få bra fart på det från början. Den var lite lång för där den fungerar här uppe, men här precis i kanten så var det lite kort. Jag får se till att skynda mig lite för att det börjar snart brinna här. Det är så varmt i keramiken och den askan som finns där, så att det kommer att tända eld av sig själv här snart. Trots att det är,
Ja, vi eldade igår i pannan då. Jag vet inte om det syns här nu. Nu ryker det, men jag har börjat att brinna här nere. Men röken kommer aldrig ut hit, utan det sugs in här på en gång. För att få det allra bäst när man eldar i den här pannan så ska man lägga den med näven eller barken uppåt hela tiden när man lägger i pannan. Det är ju tvärt emot det som sägs att man ska göra när man har den för torka. Då säger de att man ska ha det på det här hållet så att vattnet kan stiga upp ut genom veden. Så att inte själva näven eller barken hindrar fukten från att gå ur. Så där öppnar jag den här nedre luckan nu när jag stänger upp och får se att det verkligen tar sig och kommer upp i temperatur. Och du gillar gärna videon om du tycker att det var ett bra innehåll. Börja gärna prenumerera på vår kanal om du inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Hej hej från Sundhult!